mannen har ordet. Jag har funderat på vad det egentligen innebär att bryta rådande könsstereotyper. När jag kommer hem från jobbet på vardagarna så möts jag av en upphälld öl och på helgen växer jag av min kvinna med kaffe på sängen. I mångas medvetande är det här stereotypt, men jag skulle snarare argumentera att det är normbrytande. För oavsett om vi tittar på hur vi vill att det ska vara och hur det i många fall är, speciellt hemma hos yngre par, så är de traditionella könsrollerna raderade. Både normen och ambitionen är att hemmets sysslor ska vara jämnt fördelade och, märkligt nog, fria från upppassning i vardagen. Jag kan utan omsvep erkänna att jag är en kass hemmafru, men jag bidrar med vad jag kan. Och med en kvantitativt hög insats så finns tiden att vårda förhållandet, vilket innefattar en viss passopp. Och den kan finnas där utan att man tar varandra för givet. Detta provocerande brott mot rådande normer kring hur kvinnor bör agera och hur män bör agera tror jag kan vara ett av de viktigaste recepten för ett långt och lyckligt förhållande. Förresten, att överhuvudtaget prata om kvinnor och män bygger på att man har gått med på att göra en uppdelning av människor baserat på en faktor som människorna själva inte har någon kontroll över. Vilket borde göra uppdelningen tveksam av samma skäl som vi betraktade som tveksamt att dela upp personer efter livsåskådning eller hudfärg. Inom feminismen så har man noterat det här problemet och säger därför att det bör vara enklare att byta juridiskt kön. Men inte alla, feminist eller ej, är beredd att låta det påverka hur man identifierar andra människor. Kanske har du hört att alla män är potentiella våldtäktsmän. Det är ett påstående som levereras helt utan direktiv om hur man ska kunna undantas från anklagelsen. När alla män yttras så menar man verkligen både alla och män. Vi kategoriserar slaviskt våra medmänniskor och vi kan inte komma undan. Även den som genuint betraktar kön som någonting oviktigt gör samma slags uppdelningar av människor, om än baserat på andra kriterier. Ingen är förmögen att förhålla sig till sin omvärld helt utan förutfattade meningar. Att kategorisera andra människor behöver inte vara dåligt, åtminstone inte bara dåligt. Den som uttrycker missnöje med en sned könsfördelning på en arbetsplats har sagt att han identifierar en majoritet som det ena könet och en minoritet som det andra könet. Om det här stämmer med hur personerna själva identifierar sitt kön så är missnöjet ett positivt synliggörande av någonting som vi traditionellt betraktar som ett problem. Men en fråga kvarstår. Varför drar vi gränsen just vid kön? Man brukar prata om att IT-branschen består av omkring 80% män. Men tittar man på de mer kvalificerade yrkesrollerna så är det snarare 99% som är män. Jag har genom min karriär tillhört både det överrepresenterade och det underrepresenterade könet och jag kan inte säga att det ena är speciellt mycket bättre än det andra. Vad jag däremot kan säga är att vi hittar andra former av segregeringar om vi tittar på andra faktorer än kön. Till exempel en förkrossande majoritet av alla naturvetare ateister. Tillåt mig att ta mig friheten att tycka lite. Att titta på en medmänniska och se ett annat kön, en annan livsåskådning eller en annan hudfärg och så vidare mäter inte bara orättvisor utan är orättvisornas ursprung. Uppdelningen har rotat sig så djupt att den appliceras innan några könsskillnader knappt har hunnit etablera sig. Vi vet att vuxna agerar olika mot barn beroende på om barnet är en pojke eller en flicka. Och allt kokar ner till vilka vi som vuxna undermedvetet betraktar som potentiella partners. Det är det man skulle försöka komma bort ifrån. Man vet inte vem man träffar imorgon. Men jag vet att du kommer försöka klassificera människan efter vad du ser och efter dina stereotyper. Stort tack till Anders Hesselbom som är debattör, humanist, föreläsare, religionskritiker och så en ena halvan i podcasten Radio Howdy. Jätteintressant. Allt han sa där tycker jag. Ja, verkligen. Mm. Han har talets gåva. Onekligen. Och vi...